blev dags för Jumpstyle Freestyle. Och här i Freestyle får man alltså inte använda den ursprungliga dansen, utan man ska helt enkelt hitta på en egen. Här ser vi deltagarna ladda upp och här sitter den prisbelönte och eminente juryn som faktiskt dömde OS i Freestyles Jumpstyle när det begav sig för 10 år sedan. Och en, två, tre, där är vi iväg! Det var alldeles förträffligt dansat av samtliga deltagare. Nu har juryn mycket att fundera över. Vi börjar med mikrofon. Vad får han för poäng? Han får 10,343592 plus E-poäng. Ja, han var besviken där. Vi ska se vad Ian Med får för poäng. Han får 16,139. Det var inte så bra det heller. Vi ska se vad får Kanon då för poäng. 22,242 plus E. Hon verkar inte så nöjd här. Då är det, så ska vi se vad Retina Äppelgren får för poäng. Oj, oj, oj. Gör det nu en så här. 0,1 och 10 000. Ja, ja. Men det blev så. Äppelgren fick 10 12,412 poäng och går vinnande ur striden. Och i och med detta så tackar vi för visat intresse för 1999 års antagningsprover för medier. Vi är tillbaka nästa år med år 2000s antagningsprov för medieteknik. Jag heter Högtalare. Tack så mycket för mig. Revolutionary concept of our style.